Hej! Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag är chef för internet i skolan på .se. .se är stiftelsen för internetinfrastruktur som ansvarar för driften av toppdomänerna .se och .nu. Det innebär att vi ser till så att du kan komma till adresser som slutar på .se eller .nu på internet. Vi på .se arbetar också för att utveckla internetanvändandet i Sverige. Och det gör vi på många olika sätt. Bland annat genom att vi varje år gör en stor undersökning som heter Svenskarna och internet. Och Då frågar vi de svenska internetanvändarna om internet, hur de kopplar upp sig, var, när och vad de gör på internet. I samband med den här undersökningen frågar vi också de unga internetanvändarna, de i åldern 12-19 år. De som går i skolan, hur, var och när de använder internet. I den här filmen vill vi berätta lite mer om eleverna och internet. När vi frågar barn och unga som går i skolan om hur viktigt internet är så säger 68 procent av eleverna i mellanstadieåldern att internet är viktigt eller mycket viktigt för vardagslivet. 51 procent av eleverna i mellanstadieåldern säger att internet är viktigt för studierna. I och med att eleverna blir äldre så blir internet också viktigare. 78 av eleverna på högstadiet säger att internet är viktigt för vardagslivet. 71 utav dem säger att internet är viktigt för skolarbetet. I gymnasiet är det 85 av eleverna som upplever att internet är viktigt för vardagslivet medan 92 säger att det är viktigt, eller mycket viktigt med internet för studierna. På gymnasiet blir alltså internet viktigare för studierna än för vardagslivet. I vardagen använder barn och ungdomar internet för att kommunicera och för att koppla upp sig på sociala nätverk. De populäraste aktiviteterna är att konsumera videoklipp, koppla upp sig på sociala nätverk, skicka sms, lyssna på musik och spela spel. I skolan används internet främst för informationssökning. Det framgår både i Svenskarna och internet men även i Skolverkets undersökning IT-användning och IT-kompetens i skolan. Där elever uppger att de vanligaste aktiviteterna när de använder datorer i skolan är för att söka information. När vi frågar elever säger 60 procent av mellanstadieeleverna att de använder internet för att skaffa information regelbundet, det vill säga minst en gång i veckan eller oftare till skolarbetet. 72 procent av högstadieeleverna säger att de använder internet regelbundet för att söka efter information för skolan. 85 procent av gymnasieeleverna använder internet regelbundet minst en gång i veckan eller oftare för att söka information för skolarbete. Det framgår dock inte när vi frågar eleverna om de använder internet i skolan eller hemma. När vi frågar eleverna så upplever de att de också är mycket kunniga i användandet av datorer. 91 av eleverna i mellanstadiet anser sig vara mycket kunniga i att använda datorer. 87 av eleverna på högstadiet och 90 av de som studerar på gymnasiet anser att de är mycket kunniga eller kunniga i användandet av datorer. Internet är viktigt för elever och elever tycker att de är kunniga i att använda datorer. Men och Vi ser också att internet används mer och mer regelbundet i skolan och för skolrelaterade uppgifter. I synnerhet när eleverna blir äldre och därför blir det lite märkligt när vi frågar elever om de i skolan har pratat om hur de ska handskas med information som de hittar på internet. Och svarar, då svarar nämligen 27 procent av mellanstadieeleverna att de aldrig har gjort det. 21 procent av högstadieeleverna och 27 procent av gymnasieeleverna har aldrig pratat om hur de ska kunna avgöra om informationen som de tar del av på internet är sann eller falsk. Skolverket visar i sin rapport IT-användning och IT-kompetens liknande siffror. 31 utav eleverna på högstadiet säger att de inte fått lära sig källkritik. Och det är hela 17 av gymnasieeleverna som säger att de aldrig har fått lära sig källkritik i skolan. I Skolverkets undersökning så har de också bett eleverna bedöma sina kunskaper i att hantera och värdera information som de hittar på internet och då säger 63 procent av eleverna på högstadiet att de har goda eller mycket goda kunskaper i källkritik. På gymnasiet är det 71 procent av eleverna som upplever att de har goda eller mycket goda kunskaper i källkritik. Det innebär alltså att 37 procent av eleverna på högstadiet upplever sig inte ha goda eller mycket goda kunskaper i källkritik. Och 29 procent av eleverna på gymnasiet upplever att de inte heller har goda kunskaper i källkritik. Det känns märkligt, för det vi ser i vår undersökning Svenskan och internet är att internet används för informationssökning av elever i skolan och att internet är viktigt för att lösa skolrelaterade uppgifter. Men samtidigt så säger eleverna att de har bristfälliga kunskaper i att värdera informationen och kunna ta ställning till ifall den är sann eller falsk. Och De frågor man kan ställa sig är när, var och hur ska elever eller unga svenskar då få lära sig hur information på internet skapas, hur den får användas eller hur den ska värderas? Om du skulle vilja veta mer om hur elever använder internet, du kanske vill veta hur många timmar som internet används av elever i skolan och i hemmet. Eller du kanske vill veta hur många elever som har tillgång till en smart mobiltelefon. Ja, då rekommenderar jag att du laddar ner och eller läser vår nya rapport, Eleverna på internet och rapporten Svenskarna och internet. De finns tillgängliga på www.internetstatistik.se och på www.webbskarna.se.